Det är jag som är Sus och jag står just nu här framför Malmö Arena. Det här Melodifestivalen och Eurovision Song Contest kommer hållas. Och jag kommer blogga om det på sydsvenskan.se. Missa inte det! Susanne Naffa satt med i juryn på Melodifestivalen redan 2009. Men det var först förra året med Loreen som hon blev riktigt schlagerfrälst. Jag visste ju att hon skulle vinna Eurovision Song Contest. Men det var bara i väntan om att se henne i finalen ta hem hela som jag tände till. Jag bara, nej, Loreen kommer att ta hem detta. Och nu ska du blogga för oss på Sydsvenskan. Ja. Berätta, vad är det du ska göra för något? Jag ska blogga om allting som rör sig runt Melodifestivalen, allting som rör sig runt Eurovision Song Contest. Vad de har på sig, hur låtarna är, hur koreografierna är gjorda på scen, hur hela uppsättningen är framförd. Jag kommer till och med välja följa artister bakom kulisserna, intervjua dem, kolla hur de förbereder sig. Allt som rör sig om Melodifestivalen kommer jag blogga om. Har du redan nu någon favorit, någon du har liksom chixen på att du tror mycket på? Ja, det har jag faktiskt. Ja, det är faktiskt Lucia Piñera som jag tror på. Härifrån Malmö? Ja, alltså hon är så himla duktig och hon har en sån fantastisk röst. Jag kan sitta i timmar och lyssna på henne. Så jag tror väldigt mycket på henne. Och så har hon den här karismen. Alltså när hon står på scen och framför så bara ser man hur hon glittrar i ögonen som en stjärna. Så jag ser faktiskt fram emot att se henne. Och sen så har vi då också Behrang Midi från Malmö som jag jättegärna har velat se hans bidrag. Jag längtar. Du, till sist, alla som nu undrar, var har jag hört denna rösten för? Du måste berätta. Din gata, 100,6. Alla talar skånska.